Man ska ju inte säga grattis innan en match, men jag säger grattis till platsen i alla fall. Tack så jättemycket. Hur reagerade du när du fick reda på det? Det var jättekul att Lars-Anders tror på att jag kan spela bra i helgen och att jag kan hjälpa laget. The name drawn is Rebecca Peterson from Sweden playing versus Timea Baginski. Nu är lottningen gjord. Hur ser du på ditt motstånd i första matchen? Det kommer bli tufft. Jag möter en bra spelare, men det ska bli riktigt kul och jag kommer vara laddad. Jag vet du om henne, Timea? Jag vet inte så mycket om henne än, men jag vet att hon är en väldigt stadig spelare med bra backen och hon har bra självförtroende nu eftersom att hon har vunnit mycket på senaste, så att det kommer bli en tuff match. Vi hade vår laguttagning igår, så vi fick reda på allting igår. Jag tycker det är en rolig laguttagning och det ska bli riktigt spännande i helg. Nu är lottningen gjord. Vad säger du om motståndet som väntar? Det blir tufft naturligtvis. De är på pappret bättre rankade än oss. Och det kommer bli en extrem utmaning och Rebecca går in och gör sin första egentligen riktiga debut i Fed Cup-sammanhang. Så jag ser väl oss lite som underdogs, men en riktigt, riktigt kul utmaning. Vilka tips och råd kommer du med till Rebecca? Nej, jag vet inte. Egentligen inte så mycket, utan bara liksom, tro på sig själv och verkligen in och köra där. Och, egentligen bara spela för vinst. Det finns ju inget annat, så att inte hålla igen någonting. Och hur märks det på Johanna Larsson själv att det börjar närma sig match? Ja, men nu vill vi liksom dra igång här och sista träningarna är nästan gjorda, har ett pass kvar bara egentligen innan matchstart, så tuta och köra, så det spritter lite i kroppen naturligtvis. Hur märks det på dig tror du? Jo, man blir ju lite, man får lite adrenalinkickar och man känner att imorgon gäller det och vi kommer vara tända. Du, den där foten, skon är åkt av hela tiden på träningen. Nej, det är ingen fara. Det är ingenting att vara orolig över. Vad var det för något? Nej, det var bara ett litet skasor. Någon hälsning till helsingborgarna, publiken? Ja, kom nu, fasiken, och titta.